tänkte att vi skulle göra en steganalys idag. Det här blir alltså teorilektion nummer 9, tror jag. Steganalys, vad är det? Jo, man tar en skala och så tittar man vilka ackord blir det om man startar på skalans första ton, vilket ackord blir det om man startar på andra tonen, vilket ackord blir det om man startar på skalans tredje ackord. Steg för steg lista ut vilka ackord det blir. Och jag tänkte vi tar D-dur-skala. David dur. Och den är ju så här då. D, E, Fis, G, A, B, Sis och D. Det är ju en D-dur-skala. Nu tänker vi siffror istället. Första tonen. Andra tonen. Tredje tonen. Fjärde tonen. Femte tonen. Sjätte tonen. Sjunde tonen. Och sista. Eller första. För det här är ju samma. Den är mörk och den är ljus. Men det är samma. Det är D och det är D. Så det här är ju första om man ska gå längre. Andra, tredje, fjärde och så vidare. Va? Men okej. Okay. Då tar vi en D-dur-skala från lös D-sträng. Och så långt upp vi kommer i första läget. Och så långt ner vi kommer. Och tillbaks till D. Då får vi tonerna D, E, Fis, G, A, B, Sis, D, E, Fis, G, A, B, A, G, Fis, E, D, Sis, B, A, G, Fis, E, D, Sis, B, A, G, A, B, Sis, D. Så kan man öva D-dur-skalan i första läget. Nu ska vi titta vad som händer om man tar varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. D, inte E men Fis, inte G men A. Då får vi D, Fis, A och det är en D-dur-tre-klang, ett ackord. Om vi tar skalans andra ton, D-E, och tar varannan E, inte Fis men G, inte A men B, då får vi E-G-B. Och det är ett E-moll-ackord. Om vi tar skalans tredje ton så får vi Fis, inte G men A, inte B men Sis. Fis, A, Sis. Och det är ett Fis-moll-ackord. Om vi tar skalans fjärde ton, en, två, tre, 4, G. G, inte A men B, inte Sis men D. Då får vi G,
ett G-dur-ackord. Om vi tar skalans femte ton, 1, 2, 3, 4, 5, då får vi A, inte B men Cis, inte D men E, ett A-dur-ackord. Skalans sjätte ton, 1, 2, 3, 4, 5, 6, B. B, inte Cis men D, inte E men Fis. Då får vi B, D, Fis, ett B-mollackord. Och skalans sjunde ton, Cis, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cis, inte D men E, inte Fis men G. Cis, E, G. Det där ackordet heter cis-moll minus 5, enligt alla teorier. Men om vi lägger ett A, startar på ett A och sen tar cis, E, G, A. På skalans femte ton. Vi startar på skalans femte ton. Och då tar vi A, inte B men Cis, inte D men E, inte Fis men G. Då får vi någonting som kallas för fyrklang. A, Cis, E, G. Och det är mer användbart, i alla fall i folkmusik. Cis-moll minus 5 är lite mera jazzackord. A7 som det heter då. För då är det... Det är sjunde tonen, sjunde skaltonen räknat från A i D-dur-skalan. Nu blev det krångligt. Men inte så krångligt. Det är bara det att alla de här tre klangerna innehåller tre toner. Men A, treklangen, femte tonens treklang i D-dur-skalan, den kör vi fyra toner. Fyra med start på skalans femte ton. Då har vi allt vi behöver. Då ska vi steganalysera hela D-dur-skalan i första läget på viol. D, treklang. D, Fis, A. D, Fis, A. Fis. G,
B, D, G, B, G, D, B, G, B, B, G, B, D, G. A, dur, treklang. A, sis, E. Vi skulle göra en fyrklang av. Och då blir det A, sis, E, G, A, G, E, sis, A, G, E, sis, A, G, A, sis, E, G, A. Skalans sjätte ton, B, blir ett B-mollackord. B, D, fis, B, fis, D, B, fis, D, fis, D, fis, B. Och nu är vi framme vid skalans sjunde, sista ton. Och då blir det ett sånt här cis-moll minus 5. Cis, E, G, E, cis, och så vidare. Här får du nog, ja, för att riktigt förstå det här med cis-moll minus 5 och A7, så kanske du ska titta på någon tidigare teorilektion där jag visar på piano. Jag vet att jag gör det på någon av de där teori. Alltså det är ju så lätt att visa på piano för det syns så tydligt. Tonerna ligger ju liksom på rad där. Här ligger de huller och muller. Okej, men så kan man göra för att lära sig alla treklanger, alla ackord. Man tar skalan och så tittar man, vad händer om man tar varannan ton med start på olika ställen i skalan. Då får man fram de sju olika treklangerna. Och så gör man en fyrklang av skalans femte ton. I det här fallet då A. 1, 2, 3, 4, 5. Där gör man en fyrklang. Första tonen. Ja. Lycka till. Det här är inte lätt, men det gör att man hittar så mycket fortare och bättre och snabbare och sådär. Ska vi ta en låt idag också? Ja, det ska vi. Jag hörde på nyheterna idag att det snöar i norra Sverige. Så vi tar en västerdalspolska som brukar kallas för Se det snöar. Och den råkar av en händelse gå i D-dur. Det är väl inte så teoretiskt för att det är ett D-mollackord mitt uppe i allt. Men så är det med låtar. De är inte, alltså man ska lära sig teorin och sen ska man lära sig att inte bry sig om den. Men det är nästa steg liksom. Se det snöar. Thank you.
aldrig lägre än till lös A-sträng. Och mörka A har vi där. Alltså går den att spela. Oj, oj, oj. Ja, den går att spela så. Men okej, den går alltså att spela en oktav ner. Snabbare att hitta en melodi. Du kan öva långa ramsan som jag visar på någon teknikövning. Alltså där man tittar på, är det en sån eller en sån eller en sån. Vi kan ta en snabbis på det också. D-dur-skalan. Det är en sån på D-strängen och en sån på A-strängen. Och en sån på E-strängen. Och en, oj det där var svårt, en sån. Och G-strängen. Och det håller ju med att det halva tonsteget måste alltid hamna mellan fis och G. Eller sis och D. Och då har du långa ramsan som du kan öva in vänsterhandens så att det blir ett muskelminne på den. Teori, teknik och låtspel. Tack för idag.